Idag så kan riksdagens filmentusiaster poppa lite popcorn, släcka lamporna och luta sig tillbaka en stund. Ja, för att Filip och Fredriks hyllade bild av ett bandy- och integrationsprojekt i Borlänge kommer att visas på film. Har visats på film på biograferna och ska visas på film nu på i riksdagen. Mm, Trevligt folk heter den, och Maria Forsblom är en som sorterar in i den kategorin, och hon har fått uppdraget att ta sig dit och träffa lite annat trevligt folk. Maria, hur är läget? Jo, men tack. Det är väldigt bra. Så här kommer det att se ut här i andra kammarsalen om ungefär några timmar när trevligt folk alltså visas. Det är, oj, jag måste bara få ut popcornen. Det är Filip och Fredrik som alltså står för idé och manus, och Fredrik Wikingsson är redan här och kollar in filmen. God morgon. Det är klart det är. Jag sitter och dricker proteindryck. Jag har varit på gymmet precis. Ser jag fräsch ut? Mycket. Ja, bra. Mycket. Bra. Mm. Du, nu ska ni alltså visa upp den för riksdagen. Hur känns det? Ja, men det känns ju otroligt mäktigt på något sätt. Det är surrealistiskt också. Man har ju lägnat massa tid åt det här. Och det som är tuffast såklart är ju att vi känner så mycket för projektet som filmen handlar om. De här killarna som har gjort den här otroliga resan. Och det finns någonting i att det når in i de fina rummen också. Det har ju redan blivit en succé på bio, herregud. Men 81 000. 81 000 nu? Ja, vi ska över 100. Annars blir jag tokig. Nej, men, och jag tror att det kan vara en liten spark i baken för massa folkvalda människor som sitter i Stockholm och inser att det händer jävligt mycket häftiga grejer ut på landet. Du ska ju prata lite inför visningen. Vad kommer du säga till dem? Jag fick precis ett litet utkast från Filip som sitter i en taxi från Arlanda nu. Det finns en hel del att putsa på, om jag säger så. Men vi ska säga någonting såklart. Men nu, fokus ligger sannoliken inte på oss. Utan det är den här filmen och framför allt då projektet handlar om. Men det är klart, att hålla ett litet tal i riksdagen, det är lite pojkdröm man får bocka av. Ja. Det har inte Gide gjort än. Men vad är det som du hoppas att de kommer ta med sig från filmvisningen? Det är fan, jag tycker att det är inspirerande att folk orkar göra saker för att göra landet lite, lite bättre. Jag tror att det kan vara jävla härligt att se. Och kanske kan man få massa idéer också. Men framförallt är det ju lyxigt för de här människorna att på arbetstid få se en av Sveriges bästa filmer de senaste 100 åren. Och bara sitta och njuta. Så jag tycker att grattis riksdagsledamöterna. Ja, och grattis er får man säga också. Ja, det kanske. Mm. Vad har du själv lärt av det här projektet? Jag blir väldigt tagen av de här killarnas berättelser och deras öden och sådär. Och sen så man, också en slags känsla av att det går att åstadkomma grejer. Jag tycker att man kan liksom gå till det här projektet ibland, om man har sina egna små löjliga problem i vardagen, så kan man tänka, fan, de här killarna har gjort helt otroliga saker. Då kanske jag får bara ta mig lite grann i kragen och göra något själv också. Jag tycker det, man behöver bli påminn om det ibland. Vad har du själv gjort då? Förutom att tränat? Ja, jag tänker för att ta dig själv i kragen och förutom att ha gjort den här filmen och följt om. Ja, men det handlar om att man ska inte gnälla så jävla mycket. Vi har det fan ganska bra i det här landet. Man tänker att det är bra att det förs debatter om snippen och snoppen och sånger och såna här saker. Men där de här killarna kommer ifrån, det har de betydligt jobbigare saker att liksom vara rädda för. Jag tycker att ibland kan man också bli påminn om att fan vad man har haft det bra när man har vuxit upp. Och kan man bli påminn om. Ja, men du, sitt här med popcornen. Spara, vi lever i ett kanonland på många sätt. Ja, men det gör vi. Ja. Spara några till mig. Jag vill tillbaka till riksdagen. Ja, men bra. Vi provar. Ja. Kan hon inte backa tillbaks till samma ställe där allting funkade kanske? Eller hur? Kan det vara ett tips om Maria vandrar tillbaka, så har vi 2 minuter kvar på oss på den här slotten. Alltså, det var ju så oerhört spännande, och du fick ju dessutom en liten känga där av Fredrik. Men får jag säga någonting? Det får jag nu när jag har lite tid. Alltså, från början så vill jag påstå att de gjorde kanske inte världens viktigaste saker, utan väldigt roliga och härliga oviktiga saker. När de, Filip och Fredrik. Filip och Fredrik. Uh-huh. Men fy fasen vad de har utvecklats och vilket samhällsansvar de tar. Nästan i alla projekt de gör så har de gått ifrån underhållningen till att de vill peka på någonting som de inte tycker är så himla all right i samhället. Mm. Och det ska de ha en stor verkligen applåd för, de här två killarna som jag tänkte bilda kollektiv med när jag var nyinflyttad i Stockholm. Tillsammans med fotbollsdomaren Jonas Eriksson. Och jag är lite konstigt spänd på hur det skulle ha varit om det hade blivit. Du, då hade du suttit i riksdagen idag. Det tror kanske jag väl kanske inte. Jag tror att det har hänt betydligt konstigare saker än så. Ja.